Gör dig redo för att se vilka som dyker ner på botten och hälsa på SvampBob. SvampBobs mamma och pappa. Och de har kommit för att brottas. Aj! Gamla hederliga fru Puff. Freds ben. Och kan det vara den riktiga tandfen? De här stjärnorna suger åt sig allt kul. I helt nya avsnitt av SvampBob. Kommer snart, bara på Nickelodeon.